Lo jobbá, jobbá. Snyggt, Frida! Hej! Heja, heja! Bra, Tina! Härligt! Snyggt! Bra diagonaler! Heja, heja! Snyggt! Kom igen! Härligt, bra jobbat! Ja, trycker vi, Jan-Olof! Härligt, Håkan! Härligt, bra kör! Kom igen nu! Ja, det är bra frekvens. Bra jobbat! Härligt att se det här! Ja, bra jobbat! Ja, det är tjusigt. Bra, Sandra! Jag sträcker ut diagonalen. Bra jobbat! Härligt, Kjelle! Det är bra. Ingen. Bra jobbat! Bra jobbat! Får vi en segerintervju här nu? Ja. Funkar skidorna bra? Ja, men de funkar helt okej. Ja, vad kul. Ja, ja. Lite sådär med fästet, men okej. Det här är ditt andra... Min andra söderskidan, ja. Ja, fan vad roligt. Ja. Jättekul. Ja, kul. Ja. Bra jobbat! Vilken publik! Ja! Wow! Och Håkan är nöjd? Ja, det gick bättre än förra veckan. Ja, det är bra. Gå framåt nu. Ja. Är det några problem eller? Nej, vi har räknat rätt. Ja, det är bra. Jag trodde att jag åkte ett varv för mycket. Ja, okej. Okay. Så vi var på säkra sidan. Så här när man kommer i mål, då kommer segerintervjun direkt så här bara. Man får inte ens andas. Man inte ens snora klart. Nej. Hur var känslan? Ja, det var bra. Ja. Men jag kroknade lite redan på sista varvet. Eller två sista. Ja. Då orkade jag inte hoppestaka upp på den där sista knixen. Ja, herregud, då var du duktigare än vad jag var. Jag var trött redan efter första varvet. Och Lena är nöjd. Det fick jag lite fart. Du tog ju rydd på mig där. Ja, första varje var lite läskigt. Ja, det var det. Jag tycker inte om det här när det går så snabbt. Nej, det ska vara mjuk snö. Sen har jag kommit ner.